Som sagt var, jag och Mats hade tänkt att prata om ett antal nyheter som har skett i den senaste utgåvan av anläggning 20. I den här senaste utgåvan så har vi gjort en hel del ändringar. Och vi har pratat lite grann om ändringarna tidigare i AMA-nytt och vi kommer att berätta mer i kommande nummer av AMA-nytt. Och bland annat så har vi gjort 700 BSAB-kodsändringar i senaste utgåvan. Och idag så har vi tänkt att fördjupa oss i ett antal av de här nyheterna då. Och så här ser agendan ut, innehållet. Vi tänker prata om att byggnadsvägskoderna utgår. Vi kommer att prata om koder för muddringsarbeten, begreppet DN och tillägg för rördelar i mer, deponering av förorenade massor, bearbetning av massor och hanterbarhet och behandling av massor. Och det här kommer vi göra enligt modellen. Vi berättar om innebörden av ändringen, motivet till varför vi har ändrat och vad man ska tänka på eller om det finns alternativ. Om vi börjar med byggnadsvägskoderna så de har ju funnits en utgåva 10 och de kommer nu att utgå i den här senaste utgåvan anläggning 20. Vi kommer inte att annullera koderna, de kommer att finnas kvar i BSAB-systemet. Det är ganska många som har använt de här koderna. Och de har använts då för att hantera byggnadsverk egentligen i en mängdförteckning, inne i en mängdförteckning. Och det har då varit två fall. Antingen så har man gjort en insprängd totalentreprenad där så att säga entreprenören också ansvarar för projektering av byggnadsverket. Eller att man vill samla ersättningen för det här byggnadsverket på ett ställe. Och det gör man då under BV-koden. Och motivet till att de här koderna nu utgår det är att de har saknat både krav och rådstexter. Och det har därför varit otydligt vad som egentligen ingår i ersättningen för byggnadsverket. Och felaktig användning av de här koderna det har lett till tolkningsproblem och tvister. Ganska dyrbara sådana. Och det är då frågetecken främst om vad som ingår i ersättningen för byggnadsverkskoden och vad som ska kravställas och prissättas under andra koder, alltså koder för produktionsresultat. Och det som då ingår i ersättningen för byggnadsverk enligt mer, det utgår från definitionen av byggnadsverk som finns i BSAB 96. Och den ser ut så här. Det handlar om tillverkade föremål med fast läge som självständigt möjliggör en verksamhet. Och det är bara byggnadsverket då. Och det som krävs. Och typexempel på byggnadsverk det är broar och pumpstationer. Och ersättningen då enligt mer det har bara omfattat byggnadsverket och normalt inga kringarbeten. Jag skulle säga aldrig några kringarbeten egentligen, men det finns undantag som schakt eller fyllning. Och tänka på då vad eller alternativ till de här BV-koderna. Och det är att man kan upphandla byggnadsverket eller anläggningen som en insprängd totalentreprenad. Och beskriva de här ingående arbetena i en särskild rambeskrivning. Men man gör det utanför mängdförteckningen. Och andra alternativet är att man vill, om man detaljprojekterar byggnadsverket och beskriver de här arbetena i en teknisk beskrivning och samlar ersättningen utanför mängdförteckningen. Sen kommer Trafikverket att ta fram en modell. Och man kan göra som tidigare då, återanvända de här BV-koderna. Våran rekommendation det är alltid att man i en utförande entreprenad detaljprojekterar alla arbeten och beskriver de här under koder för produktionsresultat. Och de här alternativen nu tänkte jag prata lite mer om. Om man vill upphandla byggnadsverket eller anläggningen som en insprängd totalentreprenad när man gör det som sagt utanför mängdförteckningen. Då ska man beskriva anläggningen med en rambeskrivning och förslagsritningar enligt samma princip som de man använde BV-koder tidigare. Och det här har vi berättat om bland annat i en artikel i AMA-nytt 1/2016 men också i publikationen Motiv mer. Det är en hel del att tänka på när man använder de här koderna. Rambeskrivningen ska även inkludera då eventuella kringarbeten. Och priset på den anläggningen det infordras under AFB 31 i de administrativa föreskrifterna. Antingen direkt där då eller genom ett anbudsformulär. Om man tar in pris på en komplett anläggning inklusive arbeten och åtagandet enligt AF-delen. Och sen rekommendationen av att undvika termen byggnadsverk va? Eftersom det i branschen förekommer flera olika definitioner och att ersättningen enligt mer var knuten till den här definitionen. Och dessutom så vill man ju ofta att ersättningen ska omfatta mer, alltså även kring arbeten då.
Alternativ två, det är i princip samma, men skillnaden är att man detaljprojekterar byggnadsverket eller anläggningen och samlar ersättningen, men gör det utanför mängdförteckningen. Och det är som sagt i princip på samma sätt som första alternativet, men skillnaden är ju att nu har man ju färdigprojekterade ritningar och en detaljerad teknisk beskrivning, inklusive alla kringarbeten. Alternativ tre, det är då Trafikverkets modell. Och det här är en modell som kommer att vara särskilt anpassad till projekt åt Trafikverket. Och den är under framtagande och vi har inte mycket mer att berätta om det just nu. Alternativ fyra sen, det är att man återanvänder de här koderna. Det finns många som har upplevt att de har kunnat använda dem utan problem. Vill man göra det så är det okej. Okay. De finns ju kvar i BSAB-systemet. Men det man måste tänka på om man använder de här koderna, eftersom de har utgått nu ur den senaste utgåvan, det är att man måste skapa egna objektspecifika mät- och ersättningsregler, så kallade OMER. Och det är eftersom anläggning 20 saknar helt regler för de här byggnadsverkskoderna. De finns ju inte. Och det vanliga är att ett byggnadsverk ersätter man med belopp. Och det är viktigt att tydliggöra vad som ingår i ersättningen för det man beskriver under den här koden. Och vill man att det här byggnadsverket även ska omfatta kringarbeten, till exempel schakt och fyllningar i anslutning till en bro, så krävs det förtydligande i form av det som tidigare motsvarade en komplettering av ersättningsregeln. Och för er som kan mer, vet att i mer anläggning 10 så fanns det ett exempel där det ingick, alltså det var en komplettering av ersättningsregeln i en punktlista under till exempel BVIH. Det noterades tidigare i mer, men eftersom det inte finns några koder längre var så. Måste man så att säga skriva in de här objektspecifika mät- och ersättningsreglerna. Nu ska vi se om vi har Mats med oss. För jag ser att han har precis kommit in här. Hörs jag? Jajamän, jag hör dig. Ja, precis. Jag fick byta datum tyvärr. Ja, just det. Ja, men det var ju tur att du hann in. Muddringsarbeten. Mm. Och det är också en förändring då i 20 här, och det är ju så att tidigare har man hanterat muddringsarbeten under schackkoderna då, jordschakt och bergschakt. Det har inte funnits några egentliga texter för muddring, men och råd anvisningar då till AMR 17 så har det ju då bland annat sagts att den som upprättar beskrivningen ska beskriva då det här åtgärder för förhindra grumling, och det har funnits då om man utrymme för muddringsutrustning och så vidare, men det har inte varit så jättetydligt, och det har funnits då ett behov av att skapa koder för att bättre kunna beskriva de här. Och muddring finns ju nu, och schakt i vatten finns en tidigare, och det är inga jättetydliga distinktioner mellan de här två. Vad är muddring och vad är schakt i vatten? Och vi ska strax se detta då när det gäller mätreglerna här. Och motivet som sagt har varit då att det har inte funnits några koder, men framförallt det har inte funnits några särskilda texter i AMA då när det gäller muddring, och det har ju varit efterfrågat faktiskt i ett antal utgåvor av AMA att man vill få särskilda muddringskoder, och då skapar man detta nu i 20 här. Och nu blir det fram, Thomas. Som sagt, det här, vad är muddring och vad är schakt i vatten? Det är inte så jättetydligt. Jag kan säga då att muddring är ofta då muddringsverk, men det är ju kanske även då i samband med att man står med grävmaskin antingen på prom eller på land och gräver i vatten, så att säga. Men är det speciella krav kanske då man ska grundlägga en bro på en sprängbotten i vatten, så kanske man ska ställa krav på schakt i vatten istället för undermuddring. Och de här nya koderna, de har ju inte så speciellt mycket texter. Speciellt inte då för muddring i berg, utan där får beskrivningsförfattaren själv skapa texter för att beskriva de här arbetena. Det finns ett antal råd som sagt, men det är upp till beskrivningsförfattaren mycket att komplettera det. Sen har vi gjort så i mätreglerna då, att eftersom det inte är så jättetydligt vad som är muddring och vad som är schakt i vatten, så har vi skrivit då under muddringskoden att
är det inte förtecknat som muddring så är det schakt i vatten, om det är de här jordschakt eller bergschakt. För man har ju den här komplettskravet på koder i mängdförteckningen, och annars kan det alltid bli diskussion att här saknas en kod för muddring, och så kanske blir diskussioner om det är ett arbete och så vidare. Och vi har gjort vice versa då under de här andra, ja, muddringskoden, så att säga, det är inte muddring utan då är det schakt i vatten då och så vidare. Så att man, eftersom det är svårt att göra exakta gränsdragningar när man ska förteckna det som muddring respektive schakt i vatten. Sen finns det inga tilläggsersättningar i metrarna 20 då för muddring av berg, men det går faktiskt som muddra berg. Utan då kanske man vid behov ska skapa särskilda tilläggsersättningar. Något liknande finns då i CBC för bergschakt då. Sen har vi där då, man muddrar jord så är det ofta blöta massor, och ni vet säkert att tipparna, deponierna tar inte emot blöta massor, utan då kanske man ska beskriva någon form av behandlingsmetod, avvattning. Och vi kommer lite längre fram nu under den här lilla stunden att prata just om det, att det har kommit in råd i RA 20 då, att kanske vi behöver beskriva det här med avvattning och så vidare. Sen har vi haft det här då med förhindra grumling. Det har inte funnits någon kod och det har varit mycket diskussioner. Ska det kravställas under jordfakt eller kanske under tillfällig avvattning, BCB1-koderna som det skapades i 20, den här nya koden BCB17, där man tydliggör då om man ska ställa krav på länsar och silkgardin för att förhindra spridning av föroreningar när man schaktar i vatten. Så att muddring, som sagt, nu har man möjligheten att skapa texter, så att säga, beställarna då, och ha särskilda koder för detta. Ja, och sen finns det tillägg för rördelar i mer, begreppet DN, och det är förändrat. Och enligt mer då, under PB så utgår just tilläggsersättning för vissa rördelar över så att säga, nämnda dimensioner då. Och det görs utifrån det här begreppet DN, nominell storlek på röret, rören. Och i mer anläggning 20 så har den här definitionen ändrats, och det kan påverka vilka rördelar som ska hanteras som tillägg i mängdförteckningen. Och så här såg texten ut i mer anläggning 17. Det här är alltså definitionen på DN. Och i mer anläggning 20 så är den förändrad, och det som har hänt är att en täckregel, att det handlade om motsvarande indimension, har försvunnit. Och motivet till det här, det är att definitionen har upplevts som oklar, i synnerhet den här täckregeln om indimension. Och det har ju att göra med att rördelar har ju olika ytterdiameter ibland till exempel. Och det har uppstått diskussioner om saknade tillägg då för rör med dimensioner just i närheten av de här gränserna. Och det är ju 200 mm för tryckledningar och 400 mm för självfallsledningar. Och i AMA så hänvisar man till produktstandarder för olika rörtyper. Och normalt så framgår då av den här produktstandarden om begreppet DN avser ytter- eller innerdiameter på röret. Och här är ett exempel då på plaströr, tryckledningar. Där det framgår att det är utsida som gäller. Ett exempel på betongrör där det då framgår att det är innerdiameter som gäller då, vad DN avser helt enkelt. Och det man ska tänka på i det här fallet då, det är att när man upprättar en mängdförteckning, så om man är osäker så måste man ju kontrollera med tillverkare eller produktstandard vilken dimension som avses. Och sen tar man helt enkelt med alla rördelar som överstiger de här måtten i mer som tillägg. Och är man osäker om man ligger på gränsen och det finns dubbelvägsrör och annat som är lite knepiga, så tar man hellre med rördelarna på gränsen så att de får prissättas separat helt enkelt, för de här tilläggen är kostnadsdrivande. Ja, sen har vi det här då med förorenade massor. Det är så ofta problem där med beskrivning av föroreningar och hur det ska hanteras och så vidare. Och vi kommer sedan till att vi har gjort en rätt stor förändring här, så att den här CFC3, det var ju tidigare då utgåva, så var det så att om vi ställer en anvisad avfallsanläggning, då skulle massorna, förorenade massor, köras dit.
Men anvisade inte beställa någon avfallsanläggning så hade vi tilläggsersättningar under schackordna då. Men sen är det så att har man föroreningar så är det olika föroreningsgrader och alla deponier tar inte emot samma typ av föroreningar. Och det innebär ju då att transporten kan bli olika. Och i då schackordna i 17 och tidigare utgåvor så låg ju i kubikmeterpriset både schack och transport. Men och så hade vi en tonersättning då för deponeringen. Men då genom att det var olika transportlängder till olika deponier så blir det ju en märklig prissättning under schackkoden då, kubikmeterpriset, eftersom den skulle täcka in olika transportlängder. Och därför gjorde en ändring då i 20 så att all, så fort det är fråga om föroreningsmassor som går till den deponi, då har vi under CFC 3 då, och där ingår faktiskt också transporten till deponin. Så att då blir det renodlat, men i schackkoden ingår bara schakten då i kubikmeterpriset, medan i CFC 3 ingår transporten och deponiavgiften. Och det har inneburit rätt mycket förändringar för vissa koder där man tidigare hade tilläggsersättningar, saneringskoder och tillfällig uppläggning och avtal med markvegetation och schaktor när man hade förinnan massa. Då hade vi tillägg i 17 då under de koderna. Men nu så fort det är fråga om förinnan massa som ska gå till deponi, då hanteras allt under CFC 3. Så det är en rätt stor förändring. Sen är problemet också det här med förorenad massa och är förorenad. Att ni vet kanske att i miljöbalken finns inget som heter rena massor, utan det beror på vad man ska använda massorna till. Så här får ju då beställaren i första hand självklart då vara noggrann med sina undersökningar. Vad finns det föroreningsgrader? Och sedan då anser man att det här ska gå till en deponi och så får det hanteras under CFC 3. Men upp till MKM kan ju ibland vara okej att lägga som någon bankfyllnad vad som helst, och då är ju inte CFC 3 aktuell, och då har vi egentligen bara kubikpriset på själva schakten då, och då har vi ingen tilläggsersättning under jordschakt som vi har haft tidigare. Så att överhuvudtaget det här med föroreningsmassor, det är ett svårt kapitel, och just det här användbarheten så att säga, det beror som sagt, vad är det för typ av massor och vad är det för där för verksamheten man ska så att säga använda fyllnadsmassorna till som egentligen avgör hur det här ska hanteras. Så här finns en del jobb kvar att göra sedan i kommande utgåvor också för att försöka få detta ändå tydligare. Så att ja, det är en stor förändring här just hur man reglerar i alla fall det här med att deponera föroreningar massor. Och sen bearbetning av massor då. Det är gjort på det sättet att i tidiga generationer av anläggning så har det förutsatts att fallavmassor från schakt har varit direkt användbara för fyllningar eller lager fallav. Och behov av bearbetning det ska angetts i den tekniska beskrivningen. I anläggning 20 så har det här ändrats nu va? Och därför ingår bearbetning utan att det särskilt anges. Här finns det vissa undantag när det gäller förorenad mark. Och i mer anläggning 17 tillämpningsanvisningarna så var det uttryckt på det här sättet. Va? Massorna ska vara användbara utan särskild bearbetning om inte annat framgår av handlingarna. Erfordrats bearbetning ska detta framgå under aktuell kodrubrik i beskrivningen. RA anläggning 17 då, så fanns motsvarande råd under CB ange vid fall A om bearbetning ska utföras. Till exempel krossningssiktning eller sortering. I senaste utgåvan så har vi gjort så här att om anläggning då innehåller de här texterna under CE och DC, det är alltså fyllnings- och lagerkoderna. Massor som är användbara från schakt inom arbetsområdet ska bearbetas så att de uppfyller krav för fyllning eller lager. Det här blir tydligare. Och motivet det är då att kravet på materialet det framgår redan under fyllnings- eller lagerkoden när de här fallavschaktmassorna ska användas. Och de här kraven avgör ju sedan vilken bearbetning som de här massorna kräver för att uppnå de här ställda kraven.
Och eftersom entreprenören är den som avgör sin masshantering så är det ju entreprenören som bestämmer om de här tillgängliga falamassorna ska nyttjas då till ingående lager och fyllningar eller om externa massor ska användas. Och vad ska man då tänka på? Jo, beskrivningsförfattaren behöver inte längre ange då hur massorna ska bearbetas. Men däremot är det väldigt viktigt att det finns massor av rätt kvalitet inom arbetsområdet. Och entreprenören måste ju ha det här i beaktande. Och det är då viktigt att det av handlingarna så att säga framgår vilken typ av massor som finns till förfogande. Och det här ska framgå bland annat under aktuella BBB-koder. Ja, sen har vi då det här med hanterbarhet och behandling av massor. Det är så att schaktar man då massor och kanske då att det är blöta massor som sagt så vill ju inte deponierna ta emot en massa vatten och så vidare. Så att i råd anvisningar i utgåva 20 då under CB, alltså schaktkoden, så har man fört in rådstexter att man kanske vid behov ska ange då förbättringar av massorna tillfälligt om man säger så för att kunna transportera dem och avlämna dem och så vidare. Och dels kan det vara det här med avvattning då, att man kravser att de ska avvattnas och sedan då får väl att man välja metod så att säga. Men vad som är så att säga flytbenägna massor finns det också råd exempel då, att när det är olika materialtyper så kan man anse att när det är vissa då parametrar här så är det flytbenägna så att säga. Men här får ju sedan då beskrivningsförfattaren ange i texterna sedan vad som gäller så att säga om det ska avvattnas och så vidare. Så där kan man väl säga är en rekommendation då i RA när man tycker att det här är flytbenäget. Och som sagt det här då med att avlämna massor men även transportera dem kan innebära att man behöver förbättra hanterbarheten. Och då finns det tre metoder som är beskrivna i rådanvisningar och det är just avvattning. Det är modifiering, det är att för tillfälligt förbättra hållfasthet kan man säga på massorna så att de blir lättare att hantera och transportera. Och sen har vi det här med solidifiering. Det är då att man blandar in ett ämne så att man binder de här föroreningarna och man åstadkommer då samtidigt en hållfasthetsökning. Men det är inget som man då får tillgodoräkna sig i den slutliga konstruktionen utan det är från hanterbarhet kan man säga då att man återigen då vill förbättra egenskaperna av betydelsen som man schaktar, transporterar och kanske då avlämnar på en deponi. Men det är inte alltid man behöver ange någon metod för hantering och behandling utan det är då som sagt när det är mer flytbenägna massor, när det kanske då förorenade massor och så vidare. Så att, och här finns inga texter då i AMA utan det måste beskriva för att ange vad som gäller. Så att, och då har man en hel del rådstexter faktiskt. Och de ligger då högt upp i pyramiden CB. Så det är även aktuellt i samband med muddringsarbeten under nya koden CBD då. Så att det är väl något också som kanske, utan att säga för mycket, kommer i AMA 23 mer utvecklat då. Men det var ändå en ansats i jobbet med 20 som var viktig för att det är ju problem det här med hantering och deponering av vissa typer av massor. Ja. Ja, det var så mycket som vi hade så här långt. Tack.